Dags för en riktigt överraskande höjdare här. Det här är Maureen F McHughs China Mountain Chang. Det här är en sci-fi-roman som utspelar sig i en parallell verklighet där USA är en form av satellitstat till Kina som dominerar världen. Vi följer Chang som huvudkaraktären heter, som växer upp i USA. På något sätt tar sig igenom byråkratin som gäller där och hur den speglas mot Kina som, som världsmakt. Och sedan också hamnar i Kina slutligen. Det är en, en fascinerande berättelse, väldigt väldigt annorlunda. En, en påminnelse om att jag bör läsa mer sci-fi än vad jag gör. Den är intressant för att den, den behandlar så stora världspolitiska händelser i den här parallella världen. Men ändå landar väldigt lokalt nere i de individuella karaktärerna i den. Och beskriver också karaktärerna väldigt grundligt och fascinerande. Och det handlar om ämnen som etnicitet, det handlar också om sexuell läggning vilket är intressant. Boken är trots allt från 92. Så att, inte någonting som var självskrivet på den tiden. Intressant författare, definitivt någon gång jag behöver läsa mer av. När man tänker igenom om man någon gång i livet hamnar där man vill läsa om böcker som man har fascinerats av tidigare så är den här självskriven på den listan. Det känns som att det finns väldigt mycket i den som man skulle uppskatta en andra läsning också. Absolut en femma för mig. Eh, Superstark rekommendation från mig, väldigt annorlunda bok men fascinerande, fascinerande välskriven.